Diagnos nummer ett. Eller tre. Danmarks befolkning är 5,5 miljoner. Skriv detta tal med siffror. Så har vi 5,5. För att ta fram en penna. 5. Oj, den vill inte. Vad händer? 5,5 miljoner. Så kan vi säga att den är 5 miljoner 500 000. Ser ni inte det på det sättet så kan ni göra det på det här sättet. 5,5 miljoner. Kan ni göra på det här sättet. 5,5 multiplicera med 1 miljon. Med 1 med 6 nollor. Sen flyttar ni kommatecken. Så det är 5. Sen 5, kommatecken, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Sätter vi nolla där. Så ser ni att det är 5 miljoner 500 000.